I det här avsnittet så ska vi lägga upp bilen i vaggo, så ska vi putsa av botten och tilläggsvätska all plåtskarve. Så ska vi laga om bakhjulhuset, laga in stolarna och ja, det var allt där. Du får en så nära på mitten. Ja, men nu är det här nu. Är det där? Vänta. Jag kan lägga sig för. Ja. Det var ända före rött. Jag ska ta emot det jag lägger ner i så. Inte du kan, annars kan jag ju sopa åtminstone. Jag kan inte höra på. Så om vi har duppat i vaggo så svänger vi på sidor och så putsar vi botten, allt underredsmassa och putsar skarven med en ståltrådstrisso på humlo. Ja, bakett vi hade putsat så hade jag ju lagat en riktigt snuggan timelapse om till jag svetsade all de här plåtskarvet under och in i och motorrymmet och allting. Men vi är ju lite amatörer så vi hade ju råkat ta bort det i filmen. Så ni kan ju föreställa er ha så ute i timelapsen istället. Om Roman skulle köra med humlo till det innan. Ja. Ta över det som man får i det. Jag skulle vara bäst att de skulle mötas på samma ställe som man kan slipa ner utan att de får komma tillbaka. Ja. Det är så. Jag tror jag gör det.
Berätta ju med samma vad du håller på med. Ja, vi försöker nog knacka ut det här inre plåten så han möter skärmkanten lite bättre. Så han får det att sitta ihop något lite. Så här håller jag på att krotta med nu. Ja, det här skulle behöva få fyllt åt det här med en plåtbätta. Så lite rolig kantre till pass in. Och så skulle jag behöva så röktätt som möjligt. Så det här, vi ska nog prova nu om vi får passa in och laga en mall och laga upp plåten. Det fyll i där håller med igen. Så här har vi som uppdrag nu. Ja. Det här är öva för hela livet. Så någonting jag det stilen skulle behöva vara då. Finar upp lite i kanterna så är vi ju ganska nära. Jag är så stark så jag får ju vara rädd att klippa av det här 2 millis med samma i. Ja, bara samma. Covid. Ja. Kommer den här klippet i Vatuli som man inte vet vilken matt man ska lägga dem i där som är på gång. Ja. Det är helt otroligt. Det kommer i filmen. Helt otroligt.
Jaha, då var vi inte långt ifrån. Jag ljög ju inte heller. Inte filmar du. Berätta lite vad du tar nu då. Jaha, no, men vi håller på och lagar fästet bara. balka som kommer under sätet. Fästet är här. Det håller vi på att fabrikera nu som bäst. Så det här... Den svetsas fast en motor så vi slipper att bort inifrån kardantunneln. Fast för kommer vara så trakt så man slipper inte att bort inifrån. Så här på G nu. Nå Tom, vad har vi på gång här? Vi har ju börjat på med stolfästen så vi har hållit på med här nu. Paket mycket mätas så börjar vi ju ha i vad vi mer har i. Så jag ju det här är original främre stolfäst i. Så stolar kommer ju nog en 20 cent åtminstone längre bak än vad är original. Tänkt så vi ska få vikten lite bakåt och så kanske man kände bättre vad bakända på bilen och vart är på väg bilen. Man sitter lite längre bak. Och i och med att jag inte har någon B-stolp det här bilen så har jag ju så tjockan tröskel och tunneln är ju rätt så tjock. Nå är bredast man har sitt. Så det är ganska krävande det här stolfästet för vi måste lägga riktigt fast i tunneln och så kommer tunneln är så hög och så kommer sidor på stolar kommer upp hit till tunneln. Men paket mycket mätas som sagt så börjar vi nog ha tror vi allt tills vi får laga om. Nu har vi haft provat stolarna då fästa de här vinkla, köpisvinkla mot på stolar och hade provat ha hidluftar med dörrarna på bilen och se hur det passar. Men de här köpisvinklar så har en vinkel ut i det. Vilket gör att det bokar stolar för långt mot dörren.
vi skulle måste få 3 cent längre mot tunneln så ligger riktigt fast i så när man får. Så på sidan mot tunneln så kommer inte till gå med köpis vinkla. Så då har vi att laga bocka till en som far inåt istället på stola, vilket vi ska forma av nu då. Så enligt vad vi har med så skulle vi måste få stola fast 10 dörrar åter. Så som nästa till form till att de här råbeta så skulle det se ut som det här. Jag tar rita av. Formen ska vara ovanhållet ska vara, jag tror det andra sidus vinkelstjärnor. Så det passar här emot. Så det gick till rit runt formen och hållet ska vara, så behöver man med 2 timmar för man vågar lite på. Sen var det här till spegelvänd. Får vi namnet av det tjänor. Nästa till bara IPDM D till 8,5 millis hållet och pumpar bort allt onödigt material. I har vi inte färdig produkten. Nästan som köpis. Bara ska bättre filut i ta dem det med. Som inte bara hugger och far vart som helst. Men bara de går i håller på stolar så bult håller. Så får det dogga. Jag bara till hit vad man ska ha hållet och så ska lagas gänga hölsorna genom att ge infällas i balchi på all 4 hörne. Så gänga tuffi hölsorna borra ur balchi hela vägen genom, svetsa fast dem. Så kommer det här under stolarna. Nu tror vi att vi har stolar på stället då. Tror vi. Finiton gango. Så nu ska vi försöka få röra till pass runt stolar. Bygg bilen runt stolar. Så det som är på gång nu så här att vi håller på och passar in motorn och växellådor i karossen. Så håller vi dessutom på med byn, eller det här Tuffi som håller på med byn och vi har det nu mer mäkare bara på det. Så beroende på då, om vi är snabbare på att laga in motorn och lådor eller om Tuffi är snabbare att laga färdig byn så beroende på det så ser vi vad som nästa avsnitt är om.